Hej och välkomna till en serie korta filmer producerade av Export Music Sweden om den elektroniska dansmusiken, dess möjligheter, dess utmaningar. Vi är snart 2 år in i en pandemi som har i stort sett ödelagt ett helt kulturliv, men kanske extra mycket varit en utmaning för just dansmusiken och klubbscenen. I det här avsnittet ska vi prata med arrangörerna. För vad gör man när intäkterna för ens företag försvinner över en natt? När restriktioner införs med kort varsel för att sedan tas bort lika fort igen? Och hur kommer klubbscenen se ut när pandemin är över? Läget för den elektroniska dansmusiken just nu är lite oroligt just i stunden. Det har varit i och med covid så har det varit nedstängt under en längre tid. Sen öppnades det upp igen september, oktober, november och nu börjar det bli ganska nedstängt igen. As a promoter from Holland, I would say it's even more difficult than earlier on because at this point some countries are still open and we are closed as first now. And for example, if I try to book artists now for say April or May, some further months on, a lot of agents are saying to me like, yeah, we want to wait a bit because we don't actually trust your government anymore. A lot of venues shutting down, despite the fact that we're getting some support from the government. There's still like a lot of venues that are on the verge of collapsing, and in the past year and a half, a lot of them already shut their doors. Will there be left apart from like a few big venues that are more about booking, like the AAA headliners? But like the smaller venues that really support upcoming artists and local talent, where the most interesting stuff is happening, those will probably be the first one to go. Det som behövs är en dialog mellan beslutande folkhälsomyndighet och regering med kulturbranschen, en mer aktiv dialog om hur man ska aktivera dem. Om man behöver göra fler förändringar så måste det finnas en förståelse och en dialog om vad som går att åtgärda. In the eyes of our government, I'm pretty sure I can say we aren't culture, or they just don't see it like that. They don't want to see it. They see like culture is like the orcas with the strings and the theater and that's also very important. It's not a competition between the two, but I think our government sees DJs more like, I don't know, entertainment, or it's like something like crazy drug hounds or something. Yes, that's it. It's a different view. Många av oss fick en känsla av som jobbade med med elektronisk musik och med moderna uttryckssätt. Att det här är underhållning. Det här är en DJ som står i en bar medan du kränger bärs. Du säljer öl. Du säljer inte kultur. Hur har ni gjort för att överleva? Ja, vi har ju drivit en ganska hård debatt med de olika myndigheterna och ringt och mejlat och försökt få dem att förstå. Och vi har nått fram till väldigt kloka människor på de här olika myndigheterna som har sett vår situation och vi har fått rätt i många överklaganden. Det har varit så extremt stora omställningar för så många människor i den här branschen. Så att jag har all respekt för att man inte kan hantera allting på en gång. Precis som vi inte kan hantera allting på en gång i det här. Så att det finns jättekloka människor som vet allt om digital musik och elektronisk musik där. Och sen så finns men den debatten vi har fört och de samtalen vi har gjort har burit frukt och de har lyssnat, varit lyhörda och de har förstått vår problematik. Men det har krävt väldigt mycket och jag tror att det är väldigt många inom kultursfären eller arrangörer och bokare som inte har haft den kraften, som inte har orkat hela vägen. Eller som inte haft möjlighet. Yeah, it's been difficult, so to say, just because of all the work that you've done, and you could just see it, going up in air basically, and then rescheduling everything, and then having to do that over and over and over again, like undoing all the hard work that you've done, and that not just once, but like several times. So that's super demotivating. And also the fact that like the productions itself, the shows, they give you energy and motivation to go on. And just doing
a year and a half of work, and then just not seeing any end result, and also having to undo everything. It's like it wears you down a lot. Den växer ju enormt, dansscenen i Skandinavien generellt. Så att jag skulle säga att den frodas och den skapar större och större publik och större förståelse och större behov av att vara ute och träffas och mötas och dansa tillsammans. Så jag skulle säga att den växer enormt. I think that also something that is very important is that the team that you're working with in a way also reflects this diversity and this inclusivity. Our teams, we all come from different places, we all have different backgrounds, we're from different nationalities and have different stories, and I think this is very important and determinant in reflect that your team reflects this, because then you can actually work based on experience. And I think that it creates the most honest and real diversity, and so I think this is a very important thing. Elektronisk musik. Jag skulle säga att den har drabbats hårdast. Absolut hårdast. Därför att i princip så är det omöjligt att ha en sittandes publik när det är dansmusik. Sittdansa är ju ett otyg, ska jag säga. If you wouldn't have these strict exclusivities, for example, shows could be a lot more sustainable. Like an artist could come over and do like a few shows in the country and just go around by train or by car, instead of just like flying artists in for like an hour and a half show and then seeing them leave again. I think that would also be something that could, make sure that a lot of things would improve. I don't hope it, but I can't imagine if the government would say, okay, we now think that for example, winter times are too tough with the virus, but that we can work in between those months, and that we know on forehand that we might not be open those, say, November till January, because then you can try to do something else, or I don't know, go on vacation, whatever you want. But now it's always like, okay, these measures are going for 3 weeks, and then they only extend it for 3 weeks more. So just give us some more clearance on a longer period, even if it's negative news, I would say. I think that could help the scene a lot more than how it works now. Thinking positively, I'm thinking that most likely the whole winter is going to be cancelled, and we're going to have to actually more focus on spring, and probably more around spring we're going to be able to slowly come back. And so I think it's going to take probably still all the next year and the beginning of 2024 to see actually what is going to be the long last impact. Ja, men jag är nog ändå väldigt positiv. Jag upplevde att nu efter 1,5 år, de få månaderna som det öppnades upp, det var för oss på Agency så busy. Alltså vi hade så mycket att göra, det var så mycket gigs. Klubbscenen kommer ju finnas där. Folk kommer ju alltid vilja gå ut och det är ju jätteroligt. Så jag tänker att nu blir det väl stängt då i några månader kanske, eller beroende på vissa länder mer eller mindre. Och sen successivt när det börjar bli lite varmare igen och över sommaren får hoppas att 2022s festivaler kan hända. Och att det inte blir nedstängt ytterligare en gång. Det vore inte roligt.